För att förbättra trafiksäkerheten så föreslår nu infrastrukturminister Thomas Enroth att alla tunga lastbilar, tunga bussar och personbilar klass 2 som väger över 3,5 ton ska ha vinterdäck på samtliga hjul och på släp. Transportstyrelsen är dock kritisk till det här förslaget och skriver i en rapport att de inte kan finna tydliga belägg för att vinterdäck på tunga fordon skulle leda till förbättrad trafiksäkerhet.